Hej hej mina små älsklingar, välkomna tillbaka till min kanal. Nu är det så att jag står här utanför Stadsteatern för att visa alla er bönder som inte bor här i storstäderna vad fan sysslar ni med? Men i alla fall, här är Stadsteatern. Det är här vi ska spela på lördag. För nu är det ju liksom bara 3 dagar kvar. Jag hoppas verkligen att ni kommer och ser mig och så lite andra fula folk och sånt där. Men speciellt mig. Ja, tack så jättemycket. Vi syns i nästa video. Och puss, puss, puss mina små kycklingälsklingar. Hejdå!